Inslaget presenteras av LDL Media. Ja, men impro är ju, tycker jag, den bästa humorformen. Så gillar man kul. Gillar man att ha kul så gillar man impro. Och att man, för flesta har kanske inte sett impro, så är man inte rädd för att vidga sina vyer vad teater eller vad humor kan vara, så är det perfekt. Här på Fjärde Teatern i Kulturen så ska jag och Mattias köra tre föreställningar nu kvar i vår. Så på torsdag är första gången vi kör, så kör vi första torsdagen i april och första i maj. Olika improföreställningar. Ja, precis. Och impro, berätta lite grann. Vad är det för de som aldrig har varit på impro? Nej, men det är helt enkelt improviserad scenkonst, kan man säga. Vi förbereder ingenting, utan vi har olika tekniker och metoder som vi jobbar utifrån, men allting som händer på scenen händer i stunden, och vi kanske tar något litet förslag från publiken, men vi drar aldrig upp folk på scenen. Det är jätteviktigt. Inte ens om man vill. Speciellt inte om man vill. Det har jag aldrig varit med om. Ska vi göra intervju med dig? Jag kan inte du berätta om oss. Jo. Och som sagt, på torsdag 7 mars, första föreställningen av de tre som är kvar. Mm. Vad kommer den handla om? Då har vi två helt nya grejer som vi aldrig gjort förut. Det ena är recap, då vi kommer sammanfatta filmer som publiken inte har sett. Och så kommer vi göra något som vi kallar för snap, där vi utifrån publikens bilder som får skicka in till oss, så kollar vi på dem och sen gör vi scener utifrån de bilderna. Deras fotografier blir triggar våra fantasier. Vore det inte riktigt lite kul att försöka skapa lite grann, eller visa på vad kommer man kunna se på torsdag? Yes, absolut. Okej, säg fem filmer du inte har sett. De dimhöjda bergens gorillor. Har du sett den, Jonas? Nej. Då gör vi den, tycker jag. Ja. Du räcker med en. Berätta vad du vet om de dimhöjda bergens gorillor. Det är ju väldigt mycket berg i dimma. Och sen är det gorillor. Någon karaktär som du känner igen? Ja, en av gorillorna. Vad är det som är speciellt med den gorillan då? Han går faktiskt mycket bättre än många andra gorillor. Det ingår en panicitual här. Titta, där kommer det fler av. Det är ak. Om man aldrig har varit på impro. Mm. Varför vill man gå och se er då? Ett, för att man inte har varit på impro. Två, för att det görs för lite impro, så stöd scenen. Tre, för att vi gör bra impro. Fyra, har du en fyra? Ja, men alla som går på impro första gången är ju så här: jag hade ingen aning vad det var, men vad fan det bästa jag sett. Det är en vanlig grej. När man är här på torsdag, bästa platsen för att uppleva impro på bästa möjliga sätt. Var? Där. Här ska man sitta. Här är absolut bästa platsen i den här salongen. Här kommer de sitta på i hö. Ja, precis. Testa. Eller nej, där. Där är fan. Där, precis. Här. Där sitter man. Då har man liksom, man ser. Man upplever det på sensation. Man luktar mycket mer teater. Det finns mycket mer lukt här. Jag är precis här i djungeln och, nej men kolla. Nu har vi kommit till den här gorillflocken som jag har letat efter i så många år. Och det är intressant att se hur de här gorillorna rör sig. Oj, oj, nu kommer de nära här. Vilken tid bör man vara här? Man kan ju vara här när som helst. Men vill man inte missa starten så kan man ju vara vid 7, för då börjar vi. Så håller vi på i typ 1,5-2 timmar kanske. Och det är samma varje gång vi kör. Mm. Biljetter finns i dörren och vi också, alla som kommer på våra föreställningar, de får med sig en kompisbiljett, så nästa gång får man komma två för en också. Så 7 här på Kulturen. Inslaget presenteras av LDL Media.